men god dagens, välkomna. Vad trevligt. Nu så ser vi att det börjar bli fint väder i Sverige också. Och då är det väl snart på dags att de här röda väderkartorna kommer. Här kommer jag fram till det. Jag skulle hälsa dig välkommen till dagens lilla program. Och som alltid, för nu ska vi klättra vidare. Målet härnäst är ju 11 000 prenumeranter. Och snart är vi halvvägs dit, så att man måste ha lite mål här i livet. Därför så är jag jättetacksam om du trycker på tummen upp. Trycker på prenumerera. Och glöm inte den lilla klockan. Då blir jag jätteglad. Det är väldigt bra för tubens algoritmen nämligen. Och det är klart, vill du också tänka på min lilla swish-swosh här där nere, så är jag ju naturligtvis väldigt stort bock och tack för det. Om du gillar det som du får till livs av utan mig. Ja, men. Och så ska såklart så ska du skaffa boken Palmemordets nakna fakta. Den är tjatad om både här och där, men den kan inte nog tjatas om där, för att det är på det viset att jag får så en fantastisk respons nu från de som har köpt den och läser den. Och den är ju till rent självkostnadspris. Bara 99 kronor. Och du ser här nere i beskrivningen hur du skaffar den. Det är många som faktiskt har tackat för det och har fått en aha-upplevelse till balans mot dem som, ja, de som håller på med fria fantasier. Nu ska vi inte prata om det. Utan nu ska vi prata om lite semester. För det ska vi ju alla ha, eller hur? Men nu börjar människor att planera för sin resande och de vill till andra länder och så vidare. Vi kanske är ett annat land för andra länders folk eftersom man reser hit, men det är inte på semester. Eller, ja, jag vet inte, hörru du. Jag vet inte. Det är lite olika uppfattningar om det där, kan man väl lugnt sagt säga. Det är ju så att om man tittar runt så följer med lite grann, så kan man snappa upp det. Mycket intressant information både här och där. Det är ju personligen för en enda person, så det är omöjligt att gå in i alla myndigheters statistiker och så vidare. Men det är en ganska stor kår av goda undersökande journalister som nu finns och som är till vår tjänst. Vi ska se till att sprida deras ord. Det ingår i vårt uppdrag. Och här är det faktiskt från Kvartal som är en annan sån här väldigt intressant och spännande nätpublikation som du absolut måste följa också. Om du är intresserad av lite motbalans till det där, ja, allmän media. Det som ju nu bland annat Tucker Carlson tar upp i sin nya kanal på Twitter. Där han ju gör processen kort med det som både hans farsa och han själv har ägnat hela sina liv åt vad media egentligen är. Jag har en liten intervju på gång faktiskt med någon som ska få sägas representera media. Vi ska se vad den personen har att säga om det där när vi väl kommer till skott och gör det. Nåväl, det var bara en liten ingress, för att det är så att den här rubriken har att det är stort resande till asylsökandes ursprungsländer. Det måste vi kika närmare på. För under pandemiåret 2021 så flög mer än 100 000 personer från Sverige till länder och regioner som UD, Utrikesdepartementet, alltså avråder från resor till. Hur kan detta hänga ihop? Ett internt dokument från UD som Kvartal då har tagit del av visar att det mest populära av dessa resmål det var Irak följt av Iran och Somalia. Vi vet inte och vi har inget intresse av att ta reda på vilka resenärerna är, säger UDs konsulära chef Svante Liljegren. Och det här är för övrigt ihopskrivet av Lars Åberg som är en mycket god skribent, och det finns mycket utgivet av honom. Jag kommer att återkomma, för han är på hugget kan man säga. Han är både journalist och författare. Det här är från mars i år. Afghanistan och Somalia, det är länder som man enligt rekommendationerna under inga omständigheter bör resa till. De ligger på den ganska så långa lista över länder och regioner som UD avråder från resor till. Men ändå så företogs år 2021 bland annat 54 750 flygresor från Sverige till Irak, 31 916 till Iran och 22 148 till Somalia.
Dessutom så skedde närmare 12 000 resor till Kenya, varifrån många sannolikt reser vidare till Somalia. Som grafiken visar utfördes också tusentals resor till länder som Afghanistan, Etiopien, Eritrea, Sudan och Sydsudan. Och det här framkommer i en intern UD-promemoria från maj 2022 som Kartal har kikat på. UD avråder från resa till hela eller delar av samtliga övriga de här omnämnda staterna. Det skedde dessutom under ett pandemiår med generella rekommendationer om att stanna hemma. Pandemirestriktionerna innebar också att de vanliga researrangörernas plan, ja, de stod kvar på backen. De här länderna är sällan några turistmål. Det går inget charterflyg till Mogadishu i Somalia. De specifika resmålen och det stora antalet resenärer skulle istället kunna tyda på att många av dem som flög från Sverige var personer med ursprung i de uppräknade länderna och som av skyddsskäl fått uppehållstillstånd här. Ja, det menar jag faktiskt en källa på UD. Ja, eller man kanske kan uttrycka det i klarspråk. Trots rekommendationer och avrådan från resor och i flera fall uppmaningar till svenska medborgare att lämna det aktuella landet, så åkte många just till länder som genererar stora grupper asylsökande. Kartal har pratat med en annan UD-anställd som menar att det sticker i ögonen att 10 000 individer, en del av dem sannolikt barn, flyger till Mogadishu samtidigt som personer därifrån söker asyl med hänvisning till att kriget gör det omöjligt att leva där. En av utrikesdepartementets uppgift är att bistå svenska medborgare som råkar illa ut när de är utomlands. Av planeringsskäl så vill UD gärna veta hur många medborgare och personer med svenskt uppehållstillstånd som befinner sig på olika platser runt om i världen. Om det skulle inträffa exempelvis en jordbävning eller om säkerhetsläget bedöms som mycket farligt, så ska svenska myndigheter ha krisberedskap för att kunna hjälpa de som behöver ta sig därifrån. Den här promemorian med flyguppgifterna författades av Mikael Garn på UDs konsulära enhet. Och det hade enligt PM tidigare saknats kunskap om vart alla resenärer tog vägen efter att ha flugit från Sverige till stora hubbar som är flygplatserna i Amsterdam, Frankfurt, Köpenhamn och London. Så tittade man bara på direktflyg så blev bilden helt felaktig, eftersom väldigt många sedan reste vidare med anslutningsflyg från de här hubbarna, det vill säga de här stora centralflygplatserna. Istället så valde man nu att ta reda på till vilken flygplats bagaget hade checkats in. Ja, det var ju en snilleblixt. Vilken löneförhöjning han måste ha fått. Det borde ju såklart vara självklart. Med hjälp av ett brittiskt företag, ASM Global Route Development, inriktat på utveckling av flygtrafiken och dess databas, så kunde siffrorna sedan sammanställas. Som påpekas i det där PM:et så finns det en del begränsningar även i det här materialet. Det fångar inte upp dem som exempelvis flyger till Beirut via Amsterdam och sedan med en ny flygbiljett eller med buss fortsätter till Syrien. Det framgår inte hur länge resenärerna stannar på destinationsorten. Personer i södra Sverige vars resor börjar i Köpenhamn finns inte med. Så därför är alla siffror minimital. Det totala antalet resenärer från Sverige, det bör ligga åtminstone 10% högre, står det i den här promemorian. Mikael Garn arbetar inte längre med de här frågorna på UD och vill därför inte kommentera materialet. Svante Liljegren, som är chef på UDs konsulära enhet, säger att det löpande samlas in uppgifter om resströmmarna från Sverige. Även till länder som vi avråder från finns det de som väljer att resa. Vi lämnar bara rekommendationer. En avrådan är inte något förbud. Som resenär så fattar man själv beslutet att åka. En konsekvens kan bli, om man får problem, så gäller inte hemförsäkringen. Det är enligt Liljegren. Och enligt honom så kan UD inte ta reda på vilka det är som flyger i platser man absolut inte borde resa till. Han säger, det är inte riktigt intressant för oss och inte heller profilen på de som reser. Vi vill framförallt få en känsla
för hur många som befinner sig på en viss plats vid ett givet tillfälle, så att vi kan dimensionera rätt resurser om det skulle behövas en hjälpinsats. Och hur var det nu, kära gott folk, så går jag emellan. Det var en jäkla massa svenskar som hade åkt på semesterresa. Var det till Sudan? Oj, jösses anoda. Hela UD ställde sig i vakt och man fick fram Herculesplan. Jag vet inte allt. Hur många 100 miljoner det där kostade. Ja, det var inget. Så han åkte ut och hämtade svenska medborgare. Minns ni det? Det var inte så länge sedan. När det dog hundratals, tusentals människor. Och det är många svenskar i Phuket, Thailand. 2004-2005. Ja. Var ligger Phuket? Var det väl vår utrikesminister som frågade och blev aggressiv. Det tog timtals när andra länders räddningstjänster redan var där. Ja. Hörru, pilotkapten, var ligger Phuket någonstans? Ja, jag vet inte. Det får vi se. Vi får hitta någon karta eller telefonkatalog. Så började det lite grann att sätta igång med det där med räddningen i Thailand. Det råkade vara så nämligen att jag var där när det där hände. Inte i Phuket, men inte så långt därifrån. Jag träffade i Bangkok många människor som kom upp direkt från Phuket efteråt. Och de vittnade om fruktansvärda saker. Det fanns också poliser som var på semester som tog sig dit på egen maskin för att hjälpa till. Jag pratade med några och de sa att ja, det är saker man inte glömmer i livet som gör en sömnlös för alltid. Men svenska staten bekymrar om det. Det var ju bara svenska. Ja, vi fortsätter. Av UDs eget material så framgår att tiotusentals människor mitt under pandemin flög då till länder som Irak, Iran, Somalia, Afghanistan. Drygt 17 000 reste till Ukraina med krig vid horisonten. Det var förmodligen inte heller samtliga 452 000 resenärer till Turkiet som främst hade badstränderna som slutmål. Siffrorna du nämner låter onekligen som stora volymer, säger Svante Liljegren. Vi uppmanar alltid svenskar som reser eller bosatta utomlands att skriva upp sig på den så kallade svensklistan i landet i fråga och att ladda ner vår app. Då kan vi skicka push-notiser om någonting inträffar. Vi har alltid ett ansvar för svenskar utomlands. Men när vi avråder från resor till ett land är det en signal om att vi sannolikt kommer att få svårt att hjälpa till. Jag kan också sticka emellan med att jag vet faktiskt folk som har blivit sjuka eller på dumma, ja, med dumheter gjort sig av alla pengar och inte kommer hem. Det finns ingen som lägger två strån i kors för dem. De är ju svenskar. Och UD säger att de har ansvar för alla svenskar. Men det finns nog lite olika svenskar. Eller vad tror du? Medan väldigt mycket av den vanliga flygtrafiken låg nere under 2021 så trängdes människor i avgångshallen på Arlanda för att resa iväg med Qatar Airways, Emirates och Turkish Airlines. Under pandemin uppmanade svenskarna av Folkhälsomyndigheten att stanna hemma. Resor till och från andra länder kunde bidra till smittspridningen. Även uppgifter från andra källor som det statliga flygplatsföretaget Swedavia visar att det ändå förekom ett omfattande resande. Våren och sommaren 2020, då osäkerheten kring just viruset var som störst, så landade flygplan från afrikanska och asiatiska städer regelbundet på Arlanda samtidigt som det rådde inreseförbud för medborgare från flertalet länder utanför EU. Varannan dag så gick det att flyga till och från Doha i Qatar och Minsk i Belarus. Passagerare kom från Peking och New Delhi. Under juni och juli 2020 anlände 20 plan från Addis Abeba i Etiopien. En källa på UD säger att medan mycket av den vanliga flygtrafiken låg nere under 2021 så trängdes människor i avgångshallen på Arlanda för att resa iväg med Qatar Airways, Emirates och Turkish Airlines. Systemet med rekommendationer istället för förbud lägger ansvaret på individen men lyfter också bort det från samma individs axlar. Det är möjligt att strunta i en avrådan från resor och sedan ändå förvänta sig hjälp från svenska myndigheter om det skulle gå illa.
I augusti 2021 intog talibanerna huvudstaden Kabul i Afghanistan. Amerikanska och andra utländska trupper lämnade landet och svenska myndigheter evakuerade också skyddsbehövande afghaner med koppling till Sverige. Koppling till Sverige var det, ja. Mm-hmm. Det handlade om personer med svenskt medborgarskap eller uppehållstillstånd, men även om ett antal individer som erbjuds bosättning här inom ramen för den svenska flyktingkvoten. Under hela det här året så köpte nästan 3000 personer flygbiljett från Stockholm till Kabul. De flesta förmodligen före sommaren, men vid den tidpunkten det fanns en uppenbart hög risk att landet snart skulle falla i talibanernas händer. Så vad hände då med UD-promemorian från maj 2022 med uppgifterna om alla resor utomlands? Fick regeringen veta hur det såg ut? Uppgifterna fanns ju hos oss i regeringskansliet, säger UDs konsulära chef Svante Liljegren. Men det här är bara input i vår vanliga verksamhet och inget man behöver informera regeringen om. Oj då. Borde det inte ha uppmärksammats att så många reste till länder som fanns på en lista över länder man inte borde besöka? Vi utgår hela tiden från frivilligheten i resandet. Eftersom det handlar om rekommendationer får den enskilde resenären avgöra. Borde det inte vara av intresse att ta reda på vilka som åker till exempelvis Irak, Afghanistan eller Yemen? Nej, svarar Svante Liljegren. Det spelar ingen roll vilka personerna är. Vi inhämtar data för att veta hur vi vid behov ska dimensionera vår krishantering. När Kvartal frågade Ann Linde, hon var ju utrikesminister när UD-promemorian om utlandsresorna skrevs, om hon tog del av uppgifterna i den så svarade hon kort. Utrikesdepartementet arbetade outtröttligt med att informera om vilka rekommendationer och avrådanden som fanns under pandemin. Detta gjordes till exempel genom officiella webbplatsen för Sveriges ambassader och konsulat utomlands, Sweden Abroad. Ambassaderna och diverse andra informationskampanjer. Ja, det var ett svar det. Enligt Linde så togs de svenska rekommendationerna också upp av henne i flera intervjuer. Men, säger hon, avrådan och rekommendationer är inte detsamma som straffrättsliga åtgärder. Det UD kunde göra och gjorde var att informera. Och nuvarande då? Migrationsminister Maria Malmer Stenergard. Varför heter alltid de där damerna med knytblusgänget? Varför har de alltid dubbelnamn? Har du tänkt på det? Vanliga svenska tjejer, de har, ja, gifter de sig så tar de makens namn oftast. Men inte i de högre regionerna. Dubbelnamn, det är fina fisken. Maria Malmer Stenergard på Moderaterna. Hon har tagit del av det PM:et med resestatistiken men säger till Kvartal att hon inte har någon ytterligare information om vilka det var som reste. Däremot ingår enligt ministern uppgifterna i promemorian i underlaget för den nuvarande regeringens omläggning av migrationspolitiken. Vi har gett Migrationsverket i uppdrag att prioritera ärenden om återkallelse av uppehållstillstånd. Verket ska före utgången av juni 2023 lämna en skriftlig redovisning av det särskilda uppdraget som det fått att stärka det här arbetet. Regeringen kommer också att se över utvidgade möjligheter att återkalla uppehållstillstånd. Och jag, Barbro Kalle, måste bara gå emellan. För där kan vi gå tillbaks om 10 år, om jag lever åt det är högst tveksamt. Nej, det gör jag inte. Men ni andra, ni kan ju gå tillbaks då. Minns det här om 10 år. Gå tillbaks. Och så ser vi hur mycket det blev av det där. Det är bara runda ord. Det är bara floskelstaplerier. Ingenting kommer att ske. Vi ska se över. Så där ja, nu klarar jag mig ett par år till i det här. Jag har lovat att vi ska se över. Nej, vi ska se över. Nu ska du inte ställa dumma frågor. Vad är det för någonting? Där ska vi, när ska vi få se ett resultat? Det kommer inte att hända någonting. Jag lovar. Jag lovar för farbror Kalles scoutheder att det kommer aldrig att hända ett smackelimack.
utan det är bara snömos. Ja, det var det från Kvartal. Och de påpekar att den här artikeln, det fick de till tack vare ett tips till dem. Kände du till någonting som skulle kunna bli en nyhet? Ja, då kan du vända dig till Kvartal. Eller varför inte vända dig hit till yours truly, till SA70 och tipsa du också. Och som sagt, det är ett ganska intressant ämne. Jag tror vi fyller på lite grann faktiskt. Och det här kommer från Bulletinen Novus. Och de säger, 9 av 10 utrikesfödda har semestrat i sitt födelseland. En ny undersökning från Novus visar att över 85% av utrikesfödda någon gång reser tillbaka till sitt födelseland för att semestra. 85%, mina damer och herrar. Fram med plånkan, för här kommer det gå åt extra semesterpengar. Bland dem som kom till Sverige som flyktingar är andelen som har semestrat i sitt gamla hemland 79%. Det här är från september 22 och det är Alex Almas som har författat det. Att semestra i det land man flytt ifrån har under de senaste åren blivit ett diskussionsämne inom de europeiska länderna. Bulletin, en jättebra nedskrift som du ska titta på. De har gett Novus i uppdrag att undersöka hur utlandsfödda ser på återvandring, sina barns uppväxtvillkor och att semestra i sitt födelseland. Det här urvalet består av 1050 utrikesfödda personer och undersökningen gjordes mellan 18 och 24 augusti. Undersökningen visar att endast 2% av de utlandsfödda planerar att återvända till sitt födelseland i framtiden. Det vill säga att de blir kvar här. 2% tänker bara återvända eller planera. Medan 16% svarar, ja, kanske. Men jag ler av glädje naturligtvis. För det här blir en vinst lite längre fram. 76% menar att de har för avsikt att stanna. Och tack snälla för att de valde Sverige. Bland de som kommer till Sverige från ett utomeuropeiskt land så är andelen 81%. 53% av de utrikesfödda anser att Sverige är ett bättre land för deras barn att växa upp i jämfört med hemlandet. Ja, vi ser ju hur tryggt och fint det är för barn, speciellt i det här landet. Men de här går väl aldrig på biblioteken och lyssnar på sagor, va? Gör de det? Nej, det gör de inte. Varför gör de inte det? En liten fråga så där bara insmugen av mig. 9% anser att Sverige är sämre än hemlandet. Oj då. Ja, tänker man kan få välja vad man vill vara någonstans. 33% svarar varken eller. Och i Bulletin Novus undersökning så har 85% utlandsfödda någon gång besökt sitt hemland som semestermål. Ja, det som man rymde ifrån, flydde ifrån, men det går fint att åka på semester. Ej och hå. Bland de som kom som anhörig invandrare har 92% gott folk rest tillbaka till sitt födelseland för att semestra minst en gång. Medan siffran är 79% bland de som kom som flyktingar. Man flyr från förtryck och all krig och vad är det de brukar säga? Tänk dig att de som flydde från Warszawa-gettot på 40-talet i kriget. Åkte de få som kom därifrån, åkte de tillbaka dit på semester. Finlandsbarnen som kom som flyktingar i Sverige runt 39-40. De fick en fristad i Sverige och det skulle de ha. De åkte inte tillbaka på semester förrän dess att det hade blivit fred i deras fina land Finland. Bara en liten reflektion från mig. Den grupp utlandsfödda där högst andel aldrig har semestrat i sitt födelseland så är de adopterade. Där 41% inte besökt födelselandet sedan de kom till Sverige. Där har vi till exempel koreanska barnen. Novus påpekar att det ligger i sakens natur att de som deltar i deras undersökningar är någorlunda väl integrerade i Sverige eftersom de svarar på frågor på svenska. De politiska förhållandena i deras ursprungsländer kan därför ha förändrats eftersom tiden ju har gått. Men 79% är ändå en väldigt hög siffra med tanke på att vi talar om de som kommer till Sverige och hävdat att de är flyktingar.
I Norge så rapporterade Aftenposten år 2018 att 24% av invandrare från Somalia, 40% av invandrare från Afghanistan, 55% av invandrarna från Iran och 71% av invandrarna från Irak regelbundet reste till sitt hemland. De här uppgifterna de hade tagits fram enligt Aftenposten av Norges statistiska myndighet SSB. En skillnad mot Bulletins Novus undersökning är ju att de norska siffrorna är andel invandrare som regelbundet semestrar i sitt hemland, medan de svenska siffrorna redovisar de som rest minst en gång. De flesta länder tillåter personer som blivit medborgare att återvända till sitt hemland på semester. Att så många som ursprungligen kom som flyktingar reser tillbaka betyder samtidigt på att skyddsbehovet inte längre gäller. Eller kanske aldrig varit så stort. Regelverken för asylsökande som inte har beviljats medborgarskap, ja, det ser olika ut beroende på land. I Sverige finns inga begränsningar för flyktingar som fått permanent uppehållstillstånd att resa tillbaka till sitt hemland. Däremot kan flyktingstatus återkallas om det visar sig att personen inte längre behöver internationellt skydd från sitt hemland. Samt i de fall asylsökande visar sig lämna oriktiga uppgifter om skyddsbehov. Jag hoppas att man tar och gör en liten undersökning också om det. Hur ofta har det och den återkallelserutinen verkligen praktiserats? Skulle inte du vilja veta det? Jag är väldigt nyfiken. Andra länder dock har strängare regelverk. Schweiz tillåter exempelvis inte asylsökanden att resa tillbaka till sitt hemland för att träffa släkt eller semestra, förutom under väldigt speciella omständigheter. Inträffar det ändå så förlorar den utrikesfödde rätten att fortsatt ha uppehållstillstånd i Schweiz enligt UNHCR. Även i Tyskland så blev asylsökande semesterresor till hemlandet en politisk fråga då semesterresor ansågs vara oförenliga med påståendet att man flyr för sitt liv och söker skydd i Tyskland på grund av fara i hemlandet. I ett uttalande år 2019 så varnade Tysklands dåvarande inrikesminister Horst Seehofer flyktingar att de skulle utredas och frånta sina uppehållstillstånd vid resor till hemlandet. Och han sa, om någon, en syrisk flykting, regelbundet semestrar i Syrien så kan han inte ärligt påstå sig vara förföljd. Ja, det sa han och lade till, vi skulle vara tvungna att frånta honom hans flyktingstatus. Jag undrar hur ofta de här vänstervoka i Tyskland också där har praktiserat det. Nej, det har de inte tid till. De är ju fullt upptagna med att lägga ner all sin elförsörjning och hamna ner i rännstenen ganska snart. Tyskland är också, det är inte bara vi, Tyskland är också ett land på maximal dekis, mina goda vänner. Och det tycker jag är väldigt tråkigt, för jag har varit mycket i Tyskland och trivts där, men nu är det slut. Det är också. Och det är självpåtaget. Det är självskapat. Enligt Deutsche Welle, tidningen, ledde utredningar exempelvis år 2016 till att 66, oj vilket jättetal, 66 stycken utav hur många hundratusen då, från Irak och Syrien fråntog sina uppehållstillstånd och inte ansågs ha skyddsbehov längre då de hade åkt på resor till sitt hemland. Även Angela Merkel, även hon har kritiserat flyktingars semesterresor till hemlandet och menade att det kunde tolkas som att skyddsbehovet borde omprövas. Vad nu då? Sa hon det? Ja, det är svårt att tänka mig, för hon sa ju, det fixar vi. Någon miljon som rullar in bara, det fixar vi. Se hur det går för Tyskland nu. Jag har många tyska vänner och får höra hur det ligger till. Och det är inte trevligt, låt mig säga så. Som sagt, det var rader från Alex Alma på Bulletin. Alldeles utmärkt. Och nu så har vi fått lite verkligen fakta. Inte tro, hopp och gissa, utan fakta på hur det förhåller sig med det här med den påstådda semesterresorna hem. Det är naturligtvis ett förhållande som måste avslutas omedelbums. Helt klart. Har du hört vår storvulne statsminister säga någonting om det?
Men han kan väl fråga sin chef Kalle Bildruta kanske vad han tycker om det. Ja, då lär han säkert få ett klart svar. Eller... Ja, det, så det finns inget hopp. Men som jag har sagt och kommer att säga i framtiden. Jag började den här kanalen och säger att vi måste rädda Sverige. Nu är det bara att säga att vi kan inte rädda Sverige. Vi kan bara se på och gissa om hur fort det slutliga raset kommer att ta. Och fortfarande så finns det alltså, man kan säga 80% av befolkningen. De har inget emot det. De röstar för det. Det har vi ju klara bevis för. Senast i september förra året. Sossarna med Maria Lena, hon och hennes parti, de ökar. Val idag så är Kristersson får anbyta visitkort. Då får det så arbetssökande på det nya. Nej då, han fixar sig. Han har gjort sin framtid ekonomiskt oberoende. Det kan jag lova det. Vilket äcklar mig om du ska fråga mig. De ställer till det och de blir högt avlönade. Som nu senast när vi såg i USA. Precis samma sak. Den halte och lytte och helt förvirrade gubbstrutten. Han är bevisad att ha fått 5 miljoner i mutor från Ukraina. Från gasbolaget Burisma. Det är konstaterat, det är klart. Det finns svart på vitt. Gör de reder hemma hos honom? Åtalar de honom? Mm-mm. Varför gör de inte det? Ja, han heter ju inte Trump. Och då blir man inte riskera någonting alls. Ja, det där får vi ta upp i ett annat avsnitt. Ja, det är västvärlden. Men jag tror inte vi behöver bekymra oss så mycket längre. För nu ser vi att de dunkar rygg. Kina, Ryssland, Indien kanske, Iran nu senast. Jag skulle inte förvåna mig om Nordkorea hänger med på ett hörn där också. Vad gör vi då? Ja, jag ber ju inte eller någonting sånt där, men man kanske får tänka om då. Nej, det gör jag inte, utan man får väl se fram emot att tack och lov så är man inte ung idag. Jag är väldigt glad för att jag inte är ung. Dels för att jag har fått njuta av att få se Sverige som det var en gång på riktigt. Det försöker jag visa dig här ibland genom små filmsnuttar som jag lägger upp. Men jag minns ju hur det såg ut. Och vad ser vi idag? Det finns kanaler som går ut och frågar folk om det ena eller andra. Jag orkar knappt titta på det, ska jag säga. En av de där kanalerna gick ut och stack en mick under någon donnas nylle där och sa, vad tycker du om att man läser, de här fula gubbarna läser sagor för barn, utspökade på biblioteken? Ja, men det var väl så bra. Ja, det, jag får lära sig mycket. Inte ett ord om kritik. Det var jättebra. Och så är det tyvärr med svensken. Vi kommer att vara grodan i det kalla vattnet. Men nu, ser du, nu håller vattnet på att vridas upp, temperaturen håller på att vridas upp. Så vi får se. Kommer någon att reagera? Men det är det väl ingen som gör, för att då har vi naturligtvis åtgärder för att begränsa yttrandefriheten. En fråga skrev på, de uttrycker ju att det riktiga hotet mot svenskarna och Sverige, det är extremisters påverkan på andra, så att de kanske, ja, väcker debatt. Vilka är extremisterna som väcker debatt då? Ja, det är väl moi och en del andra, kan jag tänka. Det gör vi så länge vi kan, jag försäkrar. Jaha, så var det sådana där små utläggningar igen. Det var inte meningen, men jag kan inte låta bli. Jag tackar för idag och hoppas att vi ses snart igen. Hej på dig.